Upprörda röster har hörts efter Nordeas besked igår om att huvudkontoret ska flyttas till Finland. Fackförbunden Handels och Transport har redan aviserat att de kommer lämna banken och nu öppnar LOs ordförande för att resten av förbunden följer efter. Jag tror ju någonstans att våra medlemmar ser att vi helst har en svensk bank som huvudbank. Nu blir ju detta en finsk bank, så det är väl en vägledning om vad jag tror det kommer att hamna. Under krisen 2009 var Nordea den enda banken i Sverige som tog del av kapitaltillskottsprogrammet. 5,6 miljarder kronor sköts till av staten. En del av förklaringen till den kommande flykten är att banken inte vill betala mer till resolutionsreserven, alltså en sorts bankförsäkring för framtida kriser. Men enligt banken själv är det inte huvudanledningen. Vi har fyra hemmamarknader och det att ha fyra hemmamarknader betyder ju att vi då om vi blir reglerade av ett lands regelverk så kan det vara bli lite komplext. Flytten innebär att Nordea hamnar under Europeiska centralbankens översyn istället för att lyda under svenska regler. Men statsminister Stefan Löfven som idag kommenterade beskedet är besviken. Nordea finns tack vare svenska skattebetalare. Hade inte skattebetalarna varit där och räddat banken så hade den överhuvudtaget inte funnits.